Jag tänkte bara ta... ska vi se här. Look up, gör ni? Ja. Det fanns en forskargrupp som skapade IQ-kurvan. Så här. Och... geni, tjockskalle. Och de kom fram till då att kvinnor och män, ni har gemensamt lika stor intelligens. Men tittar man på mannens då individuella kurva, så ser man att den ser ut så här. Och då kan vi se här att det är ganska många, han har funkat i det här, ganska många då genier bland männen. Men också ganska många tjockskallar. Men tittar vi på eran då, kvinnornas kurva, då ser man att den ser ut så här. Ja. Och då kan vi se att det finns alltså inte lika många genier bland er. Men ni har också turen, för att i eran grupp så finns det inte lika många tjockskallar, uteliggare, fångar och så vidare. Så det är alltså helt naturligt att det finns många fler män som får Nobelpriset. Men också många fler som ibland beter sig lite tokigt åt. Så då ska vi göra ett praktiskt experiment här, och då skulle jag ha två pinnar egentligen, men det är ju då inte förberett då. Och då, ja, vad bra, då har vi två pinnar här. Då gör jag så här. Då ger jag dig den ena pinnen. Så. Och så ger jag dig den andra pinnen. Då ser vi allihopa här hur du, kvinnan, instinktivt tog emot pinnen som vore det ett barn. Medan du, mannen, du var lite mer avvisande. Nej, kom inte till mig. Jag bryr mig inte. Jag är inte intresserad. Tack. Ja.